Du har säkert hört om det, att man inte ska lägga alla ägg i samma korg. För i den här videon så ska vi gå igenom hur man diversifierar sin portfölj. Så nu är ju det här samma korg, men det är ändå viktigt att ha flera tillgångar i sin korg. Amen, fick avstämning på en Snickers. All right, då kör vi det. I den här videon så kommer vi gå igenom 5 stycken bra tips som jag önskar att jag fick när jag började investera. Jag har sett fasansfullt många nybörjare som totalt ger bort sig när de investerar. Så vi kommer gå igenom diversifieringar i den här videon. Det är viktigt att man sprider sin risk så man inte förlorar pengar på börsen. Till exempel att man investerar alla pengar i ett företag, eller att man kanske är all in kryptovalutor eller någonting annat. Och det kan ha fasansfulla konsekvenser för din portfölj och dina pengar. Tro mig, jag har lärt mig den hårda vägen. Så vad innebär det då att man diversifierar sin portfölj? Jo, det innebär helt enkelt att du skyddar dig mot din egna dumhet helt enkelt bland dina investeringar. Har du alla dina pengar i ett företag, ja, då är det ju så att om bolaget konkar så kommer du förlora alla dina pengar. Så till exempel säkerhetsbältet, det har vi inte på oss för att vi ska krocka, utan det är ju om vi krockar. Man vet inte om det kommer gå åt helvete. Så det är lika bra att ta det säkra för det osäkra. Kör då, tjockis! Kör då! Det första tipset när det kommer till att diversifiera din portfölj, det är att inte glömma bort att du behöver inte bara ha aktier eller fonder i din portfölj. Visst, när du är ny, då kanske det funkar. Men när du börjar få lite mer pengar i din portfölj, då kan det vara klokt att ha flera tillgångsslag. Ja, du kan ha konst, du kan ha klockor, du kan ha vin, du kan ha fastigheter. Det finns en drös med andra investeringar som också går upp på sikt för att sprida ut risken i din portfölj. Tips nummer 2, diversifiera bland fler branscher. Nu till exempel när räntorna har gått upp så mycket, ja då har ju fastighetsaktier fått det ganska tufft. Och jag sitter ju på en del fastighetsaktier så det har varit tufft för mig med. Så viktigt att man sprider ut bland fler branscher. Och ett enkelt tips där kan vara att tänka att man har max kanske 25% av portföljen i en enskild bransch. Och då max alltså. Titta gärna på fler olika branscher. För att det är ju så, om en viss bransch blir drabbad, ja, då kan det ju vara så att hela din portfölj går ner. Och till exempel amerikanska aktier har ju gått väldigt bra nu på senaste tiden. Många köper globalfonder och amerikanska techbolag. Så tänk därför på att ha inte för stor del utav din hela portfölj i en viss bransch eller nisch. Punkt nummer 3. Diversifiera bland flera länder. Samma gäller ju för länder och regioner. I år till exempel så har USA-börsen gått väldigt starkt. Och vad händer då? Jo, alla nybörjare rusar in i amerikanska techaktier som Nvidia och liknande. Och inte bara så tar det ju en landsrisk här ifall landet går dåligt, utan också en valutarisk. Om det går åt andra hållet, till exempel att svenska kronan nu blir starkare mot dollarn, ja då kanske det är en 20% nedsida där. Det vet vi inte. Men den stora risken här, det är ju det enskilda landet såklart. Exempelvis om du bara köper kinesiska aktier, då tar du en väldigt stor politisk risk. Men ja, om landet går dåligt, ja då går ju hela din portfölj skit såklart. Och jag till exempel har ju haft väldigt mycket Sverige i min portfölj och ja, då får man ju ta den smällen att svenska valutan har gått dåligt och att man har missat väldigt mycket uppgång i USA. Jag har ju lite USA i portföljen, men det är ändå bra att tänka på det. Ha fler länder och regioner i din portfölj. Så blanda gärna svenska, amerikanska, kanske lite europeiska och sen kanske krydda med lite tillväxtländer. Tips nummer 4. Investera i fler tillgångar än bara aktier och fonder. Jag är ju väldigt fokuserad på mestadels aktier och fonder. Men vad många inte vet, det är att jag har mycket fler investeringstillgångar i portföljen än så. Exempelvis har jag peer-to-peer-lån, jag har kryptovalutor, jag har cash i portföljen och lite andra ströinvesteringar. I år till exempel, det är inte så många som tänker på det, men Bitcoin har gått upp nästan 90% sett i kronor då. Och det kan vara en liten kul krydda till ens portfölj. Visst, det är en klen tröst för mig nu när börsen har gått så extremt dåligt.
Men det är ändå skönt att känna att man har någon annan tillgång i ens portfölj som har gått bra. Samtidigt att ha lite pengar på sparkonto med ränta. Idag får du 3-4% på ett sparkonto. Kanske lite peer-to-peer-lån också, som var en tröst förra året till exempel, är ganska nice. Och kommer vi in på kryptovalutor och sånt som bitcoin, ja, det är ju en extremt hög risk. Men ett förslag där skulle kunna vara att ha max 5-10% av din totala portfölj emot krypto. En del andra förespråkar ju guld, silver och andra ädelmetaller. Men digitala valutor, ja, de har faktiskt historiskt sett över tid gett en ganska fin avkastning. Men som sagt, tänk på den höga risken. Och på tal om Bitcoin och Ethereum så kommer vi ganska naturligt in på XBT Provider som är sponsorn av dagens video. Genom XBT, till exempel Bitcoin XBT, Ethereum XBT, så kan du få exponering mot kryptovalutor på ett väldigt enkelt sätt genom exempelvis Avanza och Nordnet. Det är väldigt enkelt att köpa dem bara när börsen är öppen och du har dem på sidan av dina aktier och fonder på ditt helt vanliga investeringskonto. Till exempel på ett investeringssparkonto eller en kapitalförsäkring. Vilket betyder att du slipper hålla på att deklarera ifall du köper kryptovalutor på ett vanligt sätt. För det kan vara lite jobbigt. Så det är enklare att köpa dem där till exempel än att göra det själv över en börs där det kan vara lite problematiskt att få ut pengarna och sådana grejer. XBT Provider var först i Europa med att lansera ett sånt här Bitcoin-certifikat. De är reglerade av Finansinspektionen och du kan själv gå in på deras Proof of Reserves och se deras fulla transparens. Dessutom är deras huvudbolag CoinShares noterat på Nasdaq Stockholm. Vill du veta mer om Bitcoin XBT och Ethereum XBT så finns det länkar till produkterna här under videon i beskrivningen och kommentarsfältet. Tack till XBT som sponsrar den här videon. Tips nummer 5. Investera regelbundet. Vad många gör på börsen när ens investeringar går dåligt, det är att man stoppar huvudet i sanden och gör ingenting. Man kanske väntar på att det bara ska vända och att det ska se bra ut när man väl loggar in 3 månader senare. Men de bästa köpen, de brukar göras i de sämsta tiderna. Så se därför till att investera hela tiden. Alltså köp lite grann hela tiden. Och mitt tips brukar ju vara att alltid ha ett fondsparande varje månad. Så att du alltid köper lite grann hela tiden när det går upp och ner. Men samma gäller också för aktier. Vad många gör, inklusive mig själv, det är att man tenderar att köpa aktier på toppar när alla pratar om börsen och det är som hetast. Men det är nu när kanske ingen pratar om aktier och börsen som det kanske är läge att köpa lite. Sen beror det ju på vilket bolag såklart. Men istället för att trycka in alla pengar på en gång i aktier, se därför till att sprida ut inköpen och dutta in dig. Om du har 10 000 att investera i aktier, kanske dela upp det i mindre portioner, kanske 1000 kronor åt gången. Så att du duttar in dig lite när det går upp, lite när det går ner. För över tid får du ett bra snittpris, ja, som är bättre för dig i slutändan. Och då minskar du också risken för att köpa på en topp och sälja på en botten. Så har du något tips på hur man diversifierar sin portfölj bäst? Kanske någonting som jag glömt bort i videon, så skriv jättegärna det i en kommentar här under. Och ifall du gillade det här klippet så tryck jättegärna på like. Och tack så mycket för att du har tittat och tack till alla medlemmar som stöttar kanalen. Vi ses i nästa video. Ha det gött! Ciao!